har så många gånger drömt och önskat detta ögonblick. Mina drömmar har drömt om just detta ögonblick och längtat så. Jag har många gånger hört dina välvalda repliker höras i mitt öra. Så bra, du kanske kan lära känna varandra lite närmare. Så här. Det tvekar jag mycket högt på. Ser dock din skönhet och all din prakt när du står här framför mig. Vi kanske ska ta och sätta oss ner. Jag önskar jag kunde säga detsamma. Ja. Här sitter vi här. Min dam. Om vi ändå vore någon annanstans, då skulle vi kunna komma någon dag. Nej. Det här. Sakta i backarna, min gode herre. Men madame, jag önskar och vill så gärna vara. Nu tycker jag att du är fräck. Böj dig ner. Och akta mig för den kvinna jag är. Jag gör det. Madame, du är ända i hela mitt liv. Jag har drömt och längtat så. Du visar för mig vem jag är för dig. Du är den enda någonsin jag har tröstat efter. Om du säger det så, låt våran min far godkänna detta. Min far, han är i mina händer. Jag har honom. Han ligger i min hand. Vad menar du? Jag har honom lindad runt mitt finger. Min far är inte vårt största problem. Utan din bror. Min bror? Tartuff! Det är lögnare! Jag ska berätta för min far vilken lögnare och bedragare du är. Han ska äntligen få veta ditt sanna jag. Men kära Damis, du måste förstå. Tartuff, han är ingen lögnhals. Jo! Passa dig! Att jag inte är någon lögnare. Du förstår mig, min herre. Jag vill ingen annan att ha än din. Tartuff, din sate. Låt honom vara! Kan jag lita på dig, min syster? Självfallet. Förstå, han är ingen ond man. Kära Durer, jag hämtar vår far. Så han får avgöra om det är... Jag ska hämta min far, vår far, så att han får avgöra om du är... Sann kärlek till min syster Dora. Hej då. Det här var alltså kända skådespelet Tartuff av författaren Molière. Skådespelare Tartuffe, Mika Gardelin. Skådespelare Daniel. Damis. Skådespelare Jon. Fan heter det? Dorier! Yeah.